Skönt var det för dig, Adrian, att göra första målet? Ja, absolut var det skönt. Vi fick lite islossning där efter 13 sekunder, så att det var ganska skönt att sätta dit den där. Du har varit väldigt skottvillig och tagit mycket avslut. Har du funderat någonting på att den inte har trillat dit tidigare? Nej, alltså egentligen inte. Jag gjorde 2 mål på träningsmatcherna här och jag tycker ändå att spela bra, haft mycket målchanser. Och man tänker inte så mycket, det är ändå 2 matcher utan mål. Det är klart det händer ofta liksom, att man inte gör mål på 2 matcher, så det är ingen som sätter sig i huvudet. Utan bara fortsätta jobba vidare och få lägen och ja, till slut satt den, så att det är bara att fortsätta där. Fråga om isen också. Ja, nej, jag vet inte vad som händer, det har varit en lite avbrott, men ja, det är ingen som påverkar oss. Det kan ju vara ganska farligt om man fastnar med ett skär eller någonting. Jo, exakt. Nej, men jag vet att det har hänt förr. Jag hade någon polare i Kramfors och sådär som fastnade med foten och sådär. Så det är ändå bra att de blåser av och försöker fixa det. Men ja, som jag sa, det är ingen som påverkar oss. Vi bara fortsätter köra. Perfekt. Tack så mycket. Tack.